det är ju Kungsgatan 2 som brinner och vi bor på Kungsgatan 8 i ett stenhus visserligen. Men grannen till vårat hus, det är ju ett hus som är byggt på 1700-talet. Och det är ju en kvinna som bor där som jag var uppe och försökte stänga alla ventiler. Och hon är så bekymrad så hon har rymt till en bekant för att hon är rädd att det ska... Och sen är det ju de här gamla husen. Det hjälper inte att stänga ventiler utan det drar in. Så att vi kommer att utrymma vi också i våra lägenhet. Och det hela här huset här har vi tömt nu. Mm. Om du kan ge en beskrivning, hur mycket märks det då att det brinner där du befinner dig när det gäller till exempel rök? Ja, alltså det är ju hela Kungsgatan, det är ju en backe upp och det är väldigt ju rök. Hela gatan är ju full av rök så det går inte. Och vi har gamla dörrar som detter mot gatan och den är otät så det kommer in i hela trapphuset. Mm. Och evakuering nu alltså, vart ska ni ta vägen någonstans då? Ja, vi har ju en son som bor på Strandgatan så att vi ska åka dit vi nu. Mm. Ville, om du ska berätta, hur gick det till när du fick reda på att det brann? Ja, det var grannfrun som ringde mig redan igår efter när klockan var 7-8 ringde hon mig och sa det luktar så brandrök, var kommer det ifrån? Ja, jag vet inte, så jag, det verkar som att det ryker ner över här och det är brandbil och en polisbil som stod här och de ska väl utrymma, de håller väl på att utrymma kanske. Men sen ringde vi klockan 5 i morse. Då var det ju väldigt röklukt. Och då pratade jag med henne igen och då sa jag det att jag kommer upp till dig och stänger alla ventiler. Och det gjorde jag, men det hjälper ju inte den gamla hus. Det kommer in ändå. Du känner dig orolig då för att branden sprider sig, att ert hus kanske kommer att drabbas också? Ja, kanske inte vårat hus, men grannens hus, om det får en massa glödloppor, jag vet inte. Men det är klart att det är ju, hela gatan här är ju full av rök och det sprider sig kanske också flagor, jag vet inte. Och som sagt, samtidigt som vi pratar, Ville, nu så rullar de bilder som du har varit och filmat här. Man ser gatan och man ser att det ryker riktigt ordentligt. Hur mycket har du sett då av räddningstjänsten och deras arbete? Ja, jag var ju ner, vet du, men jag var ju motad för att jag fick inte komma in i området naturligtvis. Så att jag gick tillbaka igen, men jag har inte hört någonting av dem. Det är det som vi har fått besked på telefon då. Och när man har gått in på Sveriges Radio, TV. Mm. Och informationen just nu till alla boende är alltså att stänga dörrar och fönster. Och du har alltså varit hos en granne också och hjälpt till med ventilerna. Det är ju skönt att höra att ni grannar kan hjälpas åt i ett sånt här läge. Men du, jag tänkte fråga dig, Ville, du som bor i området. Det är den här byggnaden då som brinner, det är ju då ett pubhus och ett hus där även finns bostäder. Det är en anrik pub som brinner som är välkänd i området, vad jag förstår. Ja, det är mycket gammalt hus. Det är ju tragiskt. Det som har hänt, det är pub. Det har ju varit Kråkans pub länge och sen är det ju frisöranläggning och det är mycket annat också i samma hus som är förstört naturligtvis och bostad. Och lyckligtvis har ju ingen rapporterats skadad då i det här huset, men det måste ju kännas sorgligt för er att en sån här klassisk byggnad brinner ner till grunden. Jo, det är det ju naturligtvis. Sen har det ju gått ut ett meddelande att vi får ju utrymma det som vi har möjlighet att göra hela vägen upp här. Och sen har vi ju Pingstkyrkan, ska ju ha en gudstjänst nu klockan 10. Och vi har ju fått meddelande om att ingen samling bör ske för att det är rökutveckling som är fruktansvärd hela vägen upp. Att vi får nog, de har nog inställt gudstjänsten. Och som sagt, evakuering för er nu också alldeles strax. När kommer du att lämna bostaden? Nu så fort jag pratar med dig.